mic turned off. Välkomna till kvällens dressyrlektion. Tack. Idag ska vi då träna på programmet som jag har gjort, lättrisyr. Är det någon här som inte kan det? Jag. Ja. Det. Eller vad menar du? Eller? Alltså kan det utan till. Jaha, nej jag kan det inte utan till. Alltså jag kan inte utan, jag har gått igenom det några gånger men jag har typ glömt bort delar. Jag har inte hunnit gå igenom någonting inte. Och inte kollat på det heller. Okej, okay, så är det, okay, är det någon som kan? Jag kan pyttelite. Men du kunde det igår, Ali. Men jag har glömt bort, jag har haft matte. Vänta, du har skrivit det någonstans va? Det ska vara i lektionsmaterial, ska det ligga. Om ni kan ha det uppe så får ni ha det uppe, annars så kommer jag ändå gå igenom det med er. Jag kommer troligen sätta Ali i täten. Jaha, favorisering, men okej. Nej, men för att... Åh oh, nej, det var inte meningen! Det var inte meningen! Det var inte meningen! Det går bra nu. Den känslan när man råkar köra spanskrim och inte kan sluta. Okej, okay, men ni kan i alla fall gå ut i högervarv och värma upp hästarna lite. I skritt då. Först och främst då, ni kan sprida ut er. Jag tänkte precis fundera på vad fan är höger för någonting. Du svänger höger när du går ut mot spåret. Eller så har du höger hand in mot mitten. Ja just det, ja. Va? Jaha, okej. Vänta, vad sa vi? Höger? Höger hand in mot mitten. Ja. Precis. Nu har ni igång musiken va? För den är fett jävla bra. Ja, oj. Det är klart. Det var ja, by the way. Men nu är det så att testet som jag har gjort det här programmet då är inte gjort efter en bana som den här. För den här banan är 20x60. Och programmet jag har gjort är utefter en bana som är 20x40. Eller ja, egentligen efter banan som är i ridhuset som är 20 gånger, jag vet inte fan. Den är jävligt stor helt enkelt. Ja, den är helt misspelad. Vilket betyder att... Vad sa du? Den är ju fyrkant, den är ingen rektangel. Det ser jävla konstigt. Ja, den är typ 40x40. Nej, men... men i alla fall, så det betyder ju att den här banan är längre än det som programmet är gjort utefter. Mm. Och vi har lite extra bokstäver här, som till exempel P och V och S och R. De står inte i programmet, så att ni kan helt enkelt bara ignorera dem, de existerar inte. Och när ni ska göra 20 meters volter vid A och C så kommer de inte gå hela vägen in till X, eftersom att X inte ligger 20 meter ifrån C längre. Utan den ligger 30 meter ifrån C. Så istället så kommer eran 20 meters volt hamna, nu ska vi se, så att jag tänker rätt. den kommer gå ut till här, till, mellan S och R tror jag. Ja, nu är jag förvirrad, men det borde det väl bli, eller? Var ligger S någonstans? Ja. Aha, här. Okay. Det är samma sak på andra sidan. Nu har jag inte de bokstäverna i huvudet som är här emellan. För de har jag inte lärt mig. För jag suger på bokstäverna. Men om jag tänker rätt nu. Nu kommer jag säkert säga fel bara för att jag spelar in. Så borde det gå ut hit. Mm. Om det är någon som vet att jag har fel nu så får ni säga till. Men så länge ni har tagit täten så är det ju bara det efter liksom. Ja, men vi kan i alla fall säga nu i spelet, för att vi kommer ändå inte tävla här. Men vi kan i alla fall säga att det ska gå in till mellan S och R och sen vad det nu är på den här sidan, P och V. Att den 20 meters volt, den går liksom in hit. Okej. Okay. Yes. Ni kan börja och göra lite volter. Som ni till exempel... Kommer den här skänkelvikning? Inte än, snart. Och ja. Och eftersom att banan är 20x60 så är det ju då alltså att kortsidorna är 20 meter långa. Så en 10 meters volt är alltså en halv kortsida. Som ni tänker så. Så då om ni gör till exempel en, som Claude gjorde precis nu, en 10 meters volt i hörnan så går ju då volten in till och touchar medellinjen. Då är den 10 meter stor. Är den 20 meters volt så touchar den andra sidan.
några frågor? Nej. Nej. Hur stor är denna voltan? Nu såg jag inte riktigt vad du gjorde. Jag tror en volt? Ja, men hur? Du säger hur stor är denna volten och så går du in mot kanten. Ja, jag kan kolla igen. Så. Oj, nu var det en Venus här. Oh, du följer ett bi för mig. Nej, en eldfluga. Den är typ 12 meter. Den går precis förbi medellinjen. Mm-hmm. Hur fan vet du? Jag förstår, okej. Okay. Va? Men det är jättekonstigt, för jag menar, det är ju, hur har du lyckats strakta ihop allt det här? Vadå? Alltså, hon ändrar sig nisse. Hur har du lyckats mäta alltihopa? Jag har inte mätt någonting, men den här banan har faktiskt rätt mått. Alltså en dressyrbana har... Du har två typer av dressyrbanor och de har fasta mått. Du har en dressyrbana som är 20x40 och en dressyrbana som är 20x60. Och eftersom att denna banan har liksom alla bokstäverna så är den 20x60. Så i vanliga fall så har du 5 meter här emellan. Okej. Okay. Sen tror jag det är 15 och sen 5. Fan, vad intressant. Jag är fett förvirrad nu, men ja. Jag tänker inte gå in på detta för mycket, för då kommer jag säkert säga fel och det vill jag inte. Ni kan byta varv också och göra volter i andra varv. Ni kunde väl på väg och rida in i mig och jag är inte glad. Här borta att... vid, vem var det som är här borta? Ali? Ja, precis. Här borta vid Ali är det väldigt tomt, så här kan ni rida bort. Ja, men det är med menat att det är tomt här. Jaha. Mm. Okej. Okay. Vadå, har du skrämt iväg alla? Ja, Helena busig idag. Ska vi inte byta varv eller va? Jag förstår inte. Jo, ni skulle byta varv, så nu är det vänster varv som gäller. All right. Och så ska ni ju självklart göra alla volter med musen. Helst alla svängar och alltihopa ska ni göra med musen. Jag tycker det är svårt, för att kameran följer ju inte med när man svänger med musen. Man kan svänga med höger, eller vad heter det, man kan svänga med båda liksom, samtidigt. Ja. Men... jag rekommenderar dock inte det, för mig blir det oftast fel om jag har att jag svänger med kameran också. Men det får det ni ju känna själva. Det blir jättekonstigt för mig när jag gör det. Ja, precis. Ja, då svänger den extra mycket. Mm. Så att jag tycker det är lättast om man bara använder vänster mus. Åh gud! Men då ska vi fortfarande göra volter? Ja. Så testar jag lite olika storlekar. Ni kan göra 10 meter, 15 meter, 20 meter. Gör ni 15 meters volter så ska de ju gå in och toucha till kvartslinjen. Vilket går här där jag springer nu. Det är ju liksom om du delar ridbanan i tre delar. Typ så här då. Nu vet jag inte vart du är någonstans. Jag är den gråa. Ja, här. Ja, nu precis, missar precis. Du. Ja, men du var ute här typ va? Ja, ja, precis. Mellan de två bokstäverna på andra sidan. Alltså över medellinjen och sen så den kungen som är emellan där. Precis. Jag tänker anta att jag gjorde en sån där, eller hur stor gjorde jag nu? 15. Okej. Ja, du kan tänka dig att du har 10, 15 och 20. 10 är halva banan, 20 är hela banan. Okay. Så har du 15 som är mellan 10 och 20. Jag gör en 10. Är detta en 20 volt? Vad fan. Nu ska vi se. ja, det ser ut att vara. Ja, det är det. Oh my god, du har äntligen lärt mig. Det var faktiskt en perfekt väldigt... 20 meters volt. Vad heter det? Den här musiken är väldigt modern för att vara liksom... vad stod den så att de hette? String Quartet. Man bara, det låter ju som att det är från så här 1700-talet. Och så låter det här väldigt så här... Jag vet inte, det låter väldigt modernt. Okay. Jag tycker det låter väldigt bra. Men alltså, det är så mycket låtar jag hör. Jag bara, oh my god, tänk att rida kyr till den här låten. Som den Dance Monkey som är på Spotify nu. Fan, den är överallt alltså... Ja, men tänk att rida kyr till den. Oj, förlåt Claude. Oj, vad är ens? Jättefin volt där Venus. Kyr är när man rider dressyrprogram till modern musik. Eller till musik. Ja, men det, för det har jag kollade på. Vad heter den då? Den här dressyrhästen som var jättekänd som gick i pension. Briard? Nej, Vallegro. Vallegro, just det. Mm. Och han red ju efter någon jätte... Alltså inte jätte, men det var typ modern musik. Ni kan komma fram i trav. Och göra samma sak.
Och det var det väldigt finns... intressant. Ja, det finns ju vissa som nu till popmusik. Jag tycker det ser skitcoolt ut. Oh, ja, herregud. Det men förr fick man ju faktiskt inte ha cell lyrics, att de sjunger i musiken i kyr. Men det får man nu. Ja. Jaha. Det hörde jag på Falsterbo också. Jag vet inte, det var såhär. Men dressyr är ju väldigt gammaldags av sig. Det är ju så... Ja. Det är väldigt efter egentligen. Så förr var det väl också att det bara skulle vara typ klassisk musik. Och sen så fick man ha vilken musik som helst. Men det fick inte vara någon text. Och nu så får man även ha text. Jaha, där blev det pixelhästar, ja. My bad. Eller det kanske var de två. Nej, det var Selma och Ali. Nej. Selma är inte ens inne, men jag och han. Jaha, på min skärm är ni inne i varandra. Eller jag har nästan precis bromsat i alla fall. Men det är lugnt, jag vänder över. Så jag tror fan jag har fått in volterna nu. Ja, vad bra, då kan ni byta varv. Precis när jag kommit över på andra sidan med. Jaja. Alltså jag tror andalusierna är min nya favorithäst. Ja, men de är så fina. Men oj, herregud, vad kaos där borta, hallå! Oh my god! Behåll avstånden, minst en häx, en hästlängd emellan! Oh my god! Biobank, Ica och byta varv. Ja, jag trodde jag hade rätt varv, men det gjorde jag visst inte. Nej, nu är det höger varv, så höger hand in. Okej. Och så är det trav. Fram med hästen. Fortfarande bara återgärning. Ja. Och jädrar. Oh, ni ska shit, sätta dessa jävla volter, för det är det svåraste du kan göra i SSO. Du menar det svåraste du kan göra i verkliga livet? Nej, men det volter är svårare i verkliga livet också. Svårare än man tror. Mm. Min häst vill inte riktigt ställa sig i volterna. Hon går gärna utåtställd så man får så här... pressa som satan min skänkel, hålla yttertygen och bara böj. Fux. Ja. Ja, en fux. Hon är så. Ja, ett fux då också. Så... Ja. Ja, jävlar. Fast då är min bruna vallak exakt likadan, så jag tror att jag ska skilja på färgen. Ja, nu är Ali och Venus. Ja. Vadå? Slutar det din i mig? Nej, jag var framför dig. Oh my god. Nej. Då kan vi göra så att vi avbryter övningen. Och fortsätter att trava. Jaha. Sen gör ni så här att på långsidorna så kör ni kort galopp. Och på kortsidorna travar ni. Mm. Nu kommer jag komma ifatt dig, Selma, jättesnabbt här. Så. Ja, min häst är bara level 2. Men då kan du vända över till andra sidan, precis. Så ser ni till så att ni har kontakt med hästen, att de lyssnar på er, att de kommer tillbaka när ni ber dem att komma tillbaka och att de ökar när ni ber dem att öka. Ni ska inte behöva sitta och backa. Hallå, trav på kortsidan! Oj då! Som sagt. Hon är pigg. Så, Får du också ett fuxto? Melon är här nu, bara så ni vet. Jaha, okej. Okay. Hej! Melon, du är tyvärr... senare än 15 minuter, så du får tyvärr inte vara med. Ja, precis. Trav på kortsidan, galopp på långsidan. Hur känns de? Fin. Bra. Oj, min är ju väldigt ung, så han är väldigt vinglig. Och jag har inte tränat så mycket dressyr med den heller. Min är väldigt nyköpt. Men om du känner att den börjar bli lite för pigg så kan du ställa den lite in mot staketet och sånt. Använda staketet som broms. Testa den så lite inåt, lite utåt. Så att hästen får någonting att tänka på och inte bara börja rusa framåt. Och att du inte sitter och hänger i tygen utan att du tar massa små tygertag, massa små halvhalter. Hela tiden ber hästen att lyssna på dig och komma tillbaka och inte att det blir någon jävla dragkamp liksom. Förstår du? Förlåt mig. Nej, hon är jättepigg. Jag kan knappt hålla in den alltså. Min vill inte alltså gå fram riktigt. Alltså det tar ett tag innan den lyssnar så man får liksom ja, lite typ lat fast den är ju pigg samtidigt så det är en så här konstig blandning.
Ja, du känner att den inte riktigt lyssnar på skänken, eller? Mm, precis. Mm. Nu rider jag inte med sporrar för att den är ju så känslig och den är ung, så att jag vill ju att den ska lära sig att gå utan sporrar. Ja, precis. Det du kan göra är ju att du först ber hästen liksom lätt gå fram. Lyssnar den inte, då spänner du till hårdare liksom. Nej, men hallå, jag bad dig om någonting, och lyssnar den då, ja, men då låter det bli. Så nästa gång ber du lätt igen, och antingen så har hästen lärt sig eller så har den inte gjort det, och så får du hålla på liksom att... Jag ber dig en gång snällt, lyssnar du inte? Nej, men då tar jag i, då är det liksom halva. Jag bad dig om någonting, var med här liksom. Ja, för som du såg där nere så tog det liksom en hel, vad kan det vara, tidigare eller mellan varje, alltså det tog liksom till nästa bokstav från den som är i hörnet innan den fattar galopp. Man bara, haha, hallå. Ja. Precis. Jag tänkte så här att vi avbryter övningen. Ni kan börja skritta lite. Och sen så ska vi gå in på att träna programmet. Men skänkelvikning som uppvärmning. Men vi har inte skänkelvikning i programmet. Nej, men Hylian tycker om att träna skänkelvikning. Men det kommer vi göra kan vi göra nästa lektion. För annars kommer detta ta 2 timmar och det vill jag inte. Mm. Så, ja. Så nästa tisdag kan vi träna på skänkelvikningar och sånt. Mm. Kanske vi ska träna på mitt medelsvåra program också. Ja. Jag är sjuk den då. Ursäkta mig, jag är sjuk. Jag är med då. Jag är också sjuk. Men vi kan göra så här att ni kan faktiskt få ställa upp er precis utanför ingången till banan. Så att vi går igenom detta tillsammans. Så ni ställer upp er på ett led här utanför. Utanför A blir det då ju. Ja. Här borta. Aha. Ni kan få trava upp hit om ni vill. Ska jag bara ställa mig typ här då? Ja, som om du är på väg att rida in liksom. Så får de andra ställa sig efter. Okej, men jag ställer mig typ så här då. Så kan de andra placera sig bakom mig på led. Oj, Ali fram! Jag var inte nära dig. Jo! Ni höll på att bli påverkad. Påverkad? Påverkad. Herregud, vad är det hyggliga dagen? Så påverkad, jag bara, okej. Nej. Men jag var först, just det var jag gett förresten, Ali, du först. Okej, nu ska jag ta upp det här så att jag faktiskt inte säger någonting fel. Även om jag kan hela programmet så kommer jag säkert förvirra allting. Så om vi då rider på ett led här. Då blir det inte riktigt exakt. Ni kommer inte göra allting på kanske exakt samma ställe. Så ni får se till så att ni inte rider in i varandra. Men detta är bara för att gå igenom alltihopa. Det första ni kommer göra är att rida in i trav. Vid X gör ni halt, bugar och sen travar ni igen och svänger höger vid C. Så ni kan göra det nu. Ja, vänta, så, nu. Nu springer jag här, jag hoppas ingen häst blir rädd för mig. Så. Och X är ju då som sagt mellan B och E. Nu blev det lite... Okej, vänta. Ja, som sagt, det blir lite rörigt när man gör det på led. Så... Oj, Venus, vad ska du? Ja, du kan stanna där. Ja, precis, kanske skulle ha lite in en gång i eller en person i taget typ. Att i bugningen då. Ja, men vi tar det nu så sen blir det inte några mer stopp. Allting ska ju flyta på så det borde ju inte bli så stora problem. Men ni kommer köra det en och en också. Ja, tack. Vi bara kör igenom. Jag vill kolla så jag kommer ihåg också. Ja. Sedan efter att ni har svängt höger vid C så är det snett igenom från M till K. I trav, ja precis. Jag kommer ihåg det. Ja. Det är duktigt. Har ni kört privatlektion eller? Ja. Ja. Jag bedömde henne också då. Oh. Ja. Helene, jag har fått typ på första bedömning. Jag har den fortfarande spara på datorn. Ja, du rider uppe på 80%, vad fan. Ja, och sen vid A så är den 20 meters volt i trav. Och då går den ju upp till
bokstaven som jag inte kan i huvudet, som är mellan P här uppe. Den har blivit för liten. Ja, precis. Här uppe egentligen. Till mig. Den ska ju toucha båda sidorna. Egentligen. Ska jag göra dem? Ja, det kan du göra. Efter det är det trav snett igenom mellan F och H. Så vi är fortfarande alla i täten. Så vi kör två varv här nu. Det brukar det inte vara annars. Men bara för att träna på volten. Och när ni gör denna snett igenom så är det vid X ska ni skritta 5 steg. Och då räknar ni frambenen. Så 1, 2, 3, 4, 5. Så när ni kommer vid X, skritt 5 steg, sen upp i traven. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Jalla, jag är skitnära nu. Jag får... Ja, gör en liten... Jag var uppe i handsmak. Du kan stanna där efter jag precis... Eller när han var ett skritt, han var kolopsen. Ja, men, ja, precis, men jag bara tänkte att vi stannar upp lite. Mm. Har ni koll på skrittstegen? Ja. Hur ni räknar och så? Japp. Yes. Jag tror det. Ja. Ni ska ju egentligen som en vanlig snett genom hela vägen till H, men nu blir det som sagt lite annorlunda som att det är ett led. Mellan H och C så ska ni fatta kort galopp. Så ni kommer ju egentligen i trav här och fatta kort galopp. Ni ska galoppera i kort galopp upp till, nu jag kollar på R, men upp till B där ni gör en 15 meters volt. Så det kan ni göra nu. Och sen fortsätter ni galoppera upp till A kan ni göra. Och sen stannar ni vid A så länge. Så då ska ni nudda andra sidan. Nej, inte, nej, jag skämtar bara. Nästan nudda andra sidan. Det var inget. Förlåt. 15 meter. Tre kvartslinjen. Oj, oj, oj. Ja, precis. Så ska ni egentligen galoppera hela vägen till... Ja, men jag tänkte... Jag visste gjorde inte du skulle stanna runt. Ja, precis. Nej, jag sa att ni skulle stanna vid. Jag kunde inte göra den, för jag red in i folk då. Jaha, okej. Okay, jag kom så långt bak där. Jag ställer mig här i hörnet. Det är lugnt. Vi kan göra så att vi kör en hästs längd, eller vad heter det, avstånd. Mm. Men alltså, min häst är lite snabbare än Selma, alltså. Ja, men jag kan ställa mig bakom dig. Vänta. Det är inte så långt kvar ändå, så att det är, vi kommer köra en och en, så att det är lugnt. Venus, det... du kan gå fram för mig. Tack. Ja, nu stannar vi vid A, det ska vi inte göra. Ni ska komma att fortsätta köra kort galopp hela vägen till K. Mellan K och H ökar ni ett steg, så ni kör ökad galopp. Sedan mellan H och C går ni över till trav. Mellan C och M går ni ner till skritt. Så när det snett igenom igen från M till, till K. Så trav mellan H och C, C, M, skritt. Oj, nu gjorde jag fel där. Ja. Vi kommer som sagt köra en och en också. Yes. Sen när ni kommer fram till K, så är det mellan K och A, så ska ni komma fram i trav. Och sen är det att vända upp, upp till X och buga. Och sen är ni klara. Yes. Är det bara jag som älskar att lyssna på klassisk musik när jag pluggar? Det är så här fridfullt. Jag kan inte riktigt svara på det, för det var så länge sedan jag pluggade.
Oj, min mic var stängd, men det är så mysigt. Ja. Men du är ju musiknörd också, så jag tycker att det du säger räknas inte riktigt, för du är lite såhär biased. Aha, okej. Klappa hästen! Klappa då! Jaha, nu kom Melanie här. Klappa! Skitsamma, skit i klappan! Alltså Melanie i samtalet, du kan bara säga till henne. Men jag har sagt att hon inte får vara med. För att du var 15 minuter sen och då... Men skriv i chatten om hon kanske har... Hon kanske har... inte har något ljud. Jo, hon har ljud igång. Venus! Jag skulle ju ställa mig här. Ja, men jag tänkte om vi backar oss för då så kan det Marida framför de andra. Ja, ah, okej. Okay. Ah, jag vill inte först. Ja. Hallå, ni andra får backa. Okej. Vem vill börja rida ensam? Icon. Okej, okay, kör. Jag vet att du kan detta, så jag tänker inte säga någonting. Varför har du så stort förtroende för mig? För att vi traggade detta igår. Men jag är glömsk. Och du klarade det bra då, även när du sa att du inte kunde den. Och nu har du kört ännu mer. Och nu har du precis kört igenom det dessutom. Va? Du har ju precis kört igenom det. Mm. Jag har redan glömt början. Ja, men fan. Fast jag tror jag minns typ. Ja, men kolla på Ali så ser ni vad ni ska göra. Då kommer jag glömma igen. Men nej, det kommer säkert gå bra. Ja, nej, jag har hört vad ni sa. Ja. Ja. Men stå inte på banan då, tack. Mm, okej. Okay. Mm, det ser fint ut än så länge. Vad är det för bokstav började rida? Är det M eller? Mm. Jag har snett igenom från M. Ja, M till K. Mm-hmm. Okej, bra. Inte det där mer än 10 diameter? Eller är det bara det är jag 20. Det är 20 där. Oh, det, ja, det var jag som läste. Men det var förlåt. Nästan en perfekt volt. Vänta, hur långt in skulle man då på just den volten? Upp till mellan P och V. Okej. Okay. Oj då. Vad var det där? Men ser du kan ju det. Ja men vad fan, jag är jag försöker mjuta mig så fort jag märker att du kommer en host, men det är lite svårt. It's a little hard. Alltså det känns som att alla är förkylda nu. Ja men det är ju väldigt länge. Också. Ja, en aningen sliten volt, men den var väldigt fin. Ja, Ali. Den var snarare 13 meter än 15 meter. Men... Ja, precis. Men jävla tyst med din mobil. Köp den med er. Ja, lite snäv sväng där, men ja. Jag blockar dig snart. Fan. Du får hacka på henne sen, när det är hennes tur. Ja, fy fan vad ska jag göra? Mm. Kan jag snälla få köra sen? För annars kommer jag glömma det. Ja, visst. Bra, eller för tack. Mig spelar det ingen roll, det är för de andra. Eller jag hoppas det är okej för de andra med. Ja, det är det. Alltså, men om jag försöker efter dig så är det lugnt. Ja, vad bra. Jag kör sist. Så jag är jättenervös. Men du har gjort allting bra och du har gjort det rätt. Har jag? Ja, du har gjort allting rätt. Annars hade jag sagt någonting. Okej, då. Nu har du två moment kvar så fuckar inte upp dem. Sluta du, jag blir nervös. Ja, jag kanske ska stråla på dig. Så. Jaha, du var inte klar. Eller, jo, va? Nu. Så. Magnifikt jobbat, magnifikt. Nu ska jag så här. Applådera. Bra, bravo, bravo. Hör,
Ja, jag behöver ju kunna det typ på fredag. Bravo. Då ska jag för fan tävla. Varför är jag den enda i klubben som ska tävla i dummästerskapet? Jag skulle ha varit med, men jag är ju så här dum i huvudet, så jag missade ju att träna. Jag ska jobba. Ja, Selma, du kan köra nu. Vänta lite. Någon kan köra för mig. Vänta, mina föräldrar ropar. Okej. Okay. Yes. Okej, okay. Då kör jag. Säg till om du behöver någon hjälp och så, liksom. Du får gärna fråga eftersom att du inte har kört innan. Okej, okay, ja, nej men jag var extra vet... hån mot Ali som att jag vet som kan det. Ja, ja, nej men jag vet att jag ska in mot mitten, stanna, buga, köra trav igen. Alltså inridning i trav, skitsamma, sväng höger. Mot visir, tror jag, okej, okay, skitsamma. Kan jag visa upp programmet någon senare dag? Jag behöver inte ha någon event sak. För mina föräldrar ropade att jag var tvungen att komma ner och äta. Jaha, okej. Okay. Ja, ja, visst. Jag kan plugga in den mer och göra det. Alltså, det kan jag ju visa liksom. Ja, privat eller ja, om du har tid eller så. Ja. Men kan du komma efter du har... Du behöver inte rida dig då, ja, men jag behöver, jag behöver en bild på dig. Ja. Ja, just det, för hemsidan med. Ja. Ja, men så fort jag har ätit upp så kommer jag. Ja. Oj, tack. Jag står kvar här. Så. Vänta. Ja, du är okay. Rätt. Stopp här, vänta. Det är fel. K. Jag det är K. Var det K då? Längre bort än V. Ja, men vad fan, jag tänkte det. Jag bara, vart tog den vägen? Vart tog den vägen? Det är det som är med det längre banan. Så här, volt. Mhm. Ja, Annie, du kommer få hjälpa mig, för jag glömmer bort det liksom. Ja. Det är bara liksom, om du känner dig förvirrad liksom, vad ska jag nu? Så är det bara fråga, så hjälper jag dig liksom. Så tror jag faktiskt jag vet vad jag ska. Ja, det är bra. Så rider du fel. Nej, men jag tror, för jag kommer ihåg att vi just... Jättefin vål liksom. Förresten. Tack. Fan. Bajs. Just det. Du svängde en aning för tidigt, men visst. Okej, så när det... 1, 2, 3, 4, 5. Ja, rätt antal steg lite tidigt, men ja. Övergången till korsklapp. Sen... skritt, va? Nej, korsklapp. Trav, fan. Korsklapp. Och sen då, vad fan? Nej! Tillbaka, tillbaka! Du ska göra en 15 meters volt vid B. Ja, men det gjorde jag ju typ nu. Nej! Okej, okay, så, och sen börjar jag här då, eller? Nej, B! Okej. Okay. Ja, men typ här då. Nej. Åh, oh, jättefin volt, hallå! Ja, men jag är så pro. Och sen där det var någonstans då. Sen ska du hela vägen till K. Hela vägen till K. Nej. Men jag är ju vid K nu. Vad ska jag sen? Gå tillbaka till B. Okej. Okay. Du behöver inte backa hela vägen. Oh, Jesus. Och så vänder du dig hitåt. Precis. Du har gjort en volt precis. Sen bara följer du fyrkanten hela vägen till K. Ah, och sen är det volt. Nej. Du ska inte göra fler volter längre. Mellan... Är det kortgalopp då? Nej, ja, fram till K är det kortgalopp. Mellan K och H är det ökad galopp. Just det, nu minns jag för fan. Och sen är det skritt, va? Nej, H till C är det trav. Och sen är det skritt. Ja, jo men precis, det var det jag blandade ihop med förut. Så, ja, nu. Precis. Och sen är det snett igenom. Ja. Ja. I skritt då? Ja. Jaha, okej. Okay. Vilket jag känner är lite dryg, så därför ändrade jag det i medelsvåra programmet så att man inte skrittar så länge. För att då kan ändå inte visa upp så mycket i själva gångarten i Star Stable liksom. Nej. Du kan liksom inte påverka kvaliteten på skritten. Jag kan ju köra spansk skritt. Ja, ja, kör spansk skritt i vägen. Ska jag då? Okay. Nej! Minus 10 poäng. Wow, okej!
Vet du vad du ska göra? Ja, sen ska jag in igen. Ja, men du ska trava. Jaha. Så, och sen ska jag stanna och buga. Mm-hmm. Ungefär vid dig. Nej. Vid X, så. Och det är här. Mellan E och B. Här. Ja. Så. Hör på att blinka där. Bravo! Det är en detalj. Ska jag säga så här. Applådera. Okej, vem vill köra nästa? Det är väl jag då. Tackar. Jag gjorde mitt bästa. Du kan rida in nu. Jag börjar rida in. Ja. Åh nej. Trav. Så, tack. Tjena, mina bröder. Tjo. Mhm. Vet du vart du ska? Yes. Goodie. Finns det länge med. Mm. Och sen skulle jag göra en volt, va? Vid A, ja. Precis, 20 meters volt vid A. Mm, mycket fint. Den blev en aningen skev. Ja, jag märkte det. Var, är det snett igenom här nu eller? Ja, snett igenom. Och sen när du är vid X så är det 5 skrittsteg. Just. Ja, precis. Bra. Oh. Och nu var det kortgalott. Ja. Och sen, vad var det nu? Vid B är den 15 meters volt. Oj. Oj, ja, en helt perfekt volt. Den får du en 10 för. Okej, och nu? Och nu så rider du hela vägen till K. Och sen är det ökad galopp till... till H. Varför glömmer jag bort bokstaven hela tiden? Och här var det trav. Ja, vid K är det trav. Eller mellan K och C ska du övergå till trav. Och sen C och M så är det skritt. Precis. Och sen snett igen. Ja. Se, det är inte så svårt. Folk får panik över liksom ett program, men det är... Det går ganska snabbt att lära in sig ändå. Men det är inte så svårt. Nej. Det medelsvåra är lite svårare, för där svänger du och har det hela tiden, kan jag ju säga. Så ser jag det. Alla har kört, Claude har kört, Venus har kört. Så är det Nico kvar då? Eller? Ja. Precis. Kan du göra dig redo? Hej Nico! Det kommer gå så dåligt. Nej då. Det kan inte gå sämre än för Claude. Du får hjälpa mig. Ursäkta! Ja då! Ja! Jag är klar. Bravo! Det var jättebra. Tack. Så, kom sig Nico. Yes. Milla var med mig på slutet. Ja. Hon är på trav i början. Ja. Du kan komma. Ska jag börja? Ja. Ja. Hon bara rider ut nu så det är lugnt. Ja. Får man skritta runt banan? Ja, alltså inte in göra. I den utan på utsidan. Du kan skritta runt banan utan. Och hålla igång. Ja. Ja, bra.
Är du osäker på vart du ska så är det bara frågan. Mm. Mm. Mycket fint. Jättebra, Nico. Jag lär mig. Ja. Så! Visst är det en volt här eftersom? Japp, 20 meter vid A. Då var det A. Där du är, öppningen är A. Utgången. Okej. Jag kommer nog fucka upp den här volten. Men... ja, den är lite liten, men det är okej. Ja, okej. Så länge du fattar grejen så kan man öva på detaljerna senare liksom. Snett igenom. Snett igenom. Men det var vart? Från F. Från F. Jaha. Oj, varför svarar jag? Sen X, 5 steg i skritt menar jag. Ja. Nej, men du har redan förbi X. Va? Men okay. Oh my god. Till och med Selva säger emot här. Vill du göra om den delen? Eller vad säger Selv? Smilla med det, vad fan. Kan vara för oss. Nu då, vad är nu? Nu galopp. Kortgalopp? Japp. Ja. Kortgalopp. Nu också, okej. Okay. Ja, du skulle ha fattat kortgalopp mellan HC, eller KC, vad fan är det? Ja, precis. 15 meters volt vid B. Du. Okay, vi tar om hela från snett igen. Ja, vi börjar om, men jag är så dålig så. Du, okay, du har gjort en volt vid A, kan vi säga. För framställs gick det bra. Så om du svänger lite till höger. Eller vill du om hela? Nej, var ska jag börja? Så, du kan stå där. Så du kommer i trav. Sen från F till H svänger du snett igenom. Ja. Och X ligger mellan B och E. Och där går du över till skritt 5 steg. Så där. Precis. Och sen mellan H och C fattar du höger... eller höger? Ja, höger, men det är kort galopp. Och sen B, som är här där jag är. Där gör du en 15 meters volt. I galopp. Kort galopp. Jaha, okej. Den där var nog lite stor, va? Nej, det var perfekt. Okej. Okay. Och så fortsätter du galoppera. Du följer fyrkanten till K, där du ökar till ökad galopp. Precis. Hela vägen till H. Då går du över till trav. Trav. Precis. Och sen skritt, va? Precis. Ja, exakt så. Alltså förlåt, men även om Selma skulle köra nu så hade det blivit perfekt med tiden. Typ. Så är trav. Och så vänder du upp vid A här. Precis. Och så X och buga. Jättebra. Men alltså det är klart, du har inte gjort det innan. Alltså jag är ändå imponerad att ni kommer ihåg så mycket. Jag har så dåligt minne. Så. Nej, men det var jättebra ändå. Jag förstår att det kan bli förvirrande för att det är många... alltså vi rider två gånger på samma... vad heter det? På samma snett igenom, liksom samma sida.
Så det kan ju vara lite förvirrande liksom, okej vänta, vad har jag gjort nu och vad är det som kommer nu? För att det är på samma ställe så händer det två olika saker. Och det är förståeligt att det är förvirrande. Vad ni står och stegar här. Ja, men jag tänkte att vi kunde skritta av hästarna lite. Och det tänkte jag att vi kunde göra genom att rida ut. Så kan jag göra någonting också. Så jag ska springa till min häst här borta. Okej, jag kör rundtur. Ska du köra rundtur? Ska du leda detta? Ja. Okej, då hänger vi efter Claude här då. Yes, vi ställer oss på led efter mig då. Varför lyser fyrljuset igenom hästen? Det är en bra fråga. Ja, nu försvann musiken. Vad sorgligt. Ja, men den kommer ju tillbaka sen. Eller det kommer annan musik. Jag tar med mig en... Hallå, nu rider ni in i varandra! Avstånden! Och Alice ska rida förbi oss, ja. Ingen led. Sa du ingen... led? Ja. Ja, okay. Jaha. Fan, jag du ska snitta på min rumpa, Venus. Yes, vi kan komma fram i skritt. Och så svänger vi vänster här ute mot den gamla vägen som för 500 år sedan brukade kallas för smutsvägen. För att en gammal man vid namn Carl Johan Pettersson råkade släppa en massa koskit på vägen. Vilket till slut gav den namnet skitvägen. Väldigt passande namn till ett väldigt vackert område måste jag säga. Till vänster om oss här ser vi några blommor som kallas för giftblomman och fredsblomman. Vilket båda två är väldigt användbara för både att döda någon men också att rädda någon från döda. Här ser vi Brooklyn. Hon använder något som kallas för nostalgi vilket inte är så jätteuppskattat i spelet. Här till höger ser vi lite... vi pratar inte om det området. Här nu, mitt framför oss här, hänger alla med förresten? Hänger alla med? Ja. Ja, okej, bra. Här då, när vi kommer upp i backen här så ser vi ett stall. Eller mer exakt en lada som inte används till någonting annat än att förvara kor som har blivit kidnappade från Jorvika anstalten i söder. Även känd som Sydhoven, vilket också är en typ av handelsplats för olika olagliga människor som anser att det är okej att hantera villhästar på det mest oförlåtliga sätt i hela världen. Yes, till... Jag har fråga. Ja. Jag har sett att det finns hönor som springer runt och flaxar. Ja. Det är på grund av det vi kallar för precis det där, exakt det som jag precis sa. Även kallat weed. Vi kan fortsätta skritta. Jag tänkte stanna och säga att det var en kändis till vänster. Men vi undviker det igen. Här till höger, snett till klockan. Ja, Smilla, jag håller med. Till höger så ser vi nu en hage fylld med något man kallar för oanvändbara hästar. Som inte har något syfte i denna värld utöver att stå där och stirra och inte äta någonting. De bara står där dag in dag ut. Ingen förstår varför. Till rakt fram så ser vi en väg. Mycket intressant. Vi svänger vänster. När alla sedan har kommit upprätta här till det man kallar för en port så kommer vi även att gå in i den stad som kallas för Jarlheim. Låter mer som Trondheim, vilket är ett ställe i Norge. Det här är inte Norge, det här är Jorvik. Överkänt som Sverige Ripoff 2.0. ursäkta mig. Ja, nu dog ledaren också. Klipp bort det där. Nej, men på riktigt alltså, klipp bort det där. För det var... yes. Till höger nu så ser vi en lampa. Den blinkar. Ingen vet varför. Kan vara så att den går att fixa. Ingen har riktigt brytt sig nog att kolla. Inne till... Den blinkar inte för mig. Den blinkar för mig? Jag har inte dragit uppdraget.
Exakt. Där har vi anledningen till varför den blinkar för vissa av oss och inte blinkar för andra. Man måste helt enkelt inte ha ett liv för att kunna laga det där. Och nu när vi kommer in emot fontänen, som även är känd som pisshörnan, så kan vi ställa oss i en ring och sjunga Kumbaya. Det behöver vi inte göra, men vi kan ställa oss där och andas ut lite. Vi kan komma fram i fortsätta skritta förresten, för det här är hårt underlag. Det är inte bra fest att sova. Här har vi förresten Loke. Ingen vet vad fan är här. Han är egentligen en gud. Han har dödat sin pappa. Han har begått massmord. Och han... Ja, som sagt, vi pratar inte om honom. Det var min rundtur i halva Jarlaheim. Kan återkomma en annan gång med en ny rundtur. Tack för mig. Oj, fel person. Oh my god. Tack för den underbara rundturen. Det var så det. Vi lärde oss väldigt mycket och det var väldigt intressant. Så ja, det var väldigt bra. Du borde bli reseledare. Jag kanske kan ta an den rollen i klubben. Du har den där perfekta rösten. Reseredaktör. Någonting sådär. Ja, men jag kanske har den perfekta rösten. You never know. Ja, men då är dressyrlektionen över och jag vill tacka er för att ni kom och jag hoppas att ni lärde er någonting och att ni hade kul, speciellt nu på slutet med Claude. Tack, tack, tack. Tack för lektionen.